Hej, jag heter Malin och jag arbetar på SLU-biblioteket. En stor del av det akademiska skrivandet handlar om att argumentera och ge stöd för egna forskningsresultat. Det är då viktigt att ha med tidigare forskningsresultat i sitt resonemang, sånt som tidigare forskare har kommit fram till inom området. Så när du nu ska skriva ett självständigt arbete så kommer ditt vetenskapliga skrivande delvis bygga på tidigare forskning. Och utifrån den ska du resonera, argumentera och ge stöd för dina egna forskningsresultat. Då är det viktigt att vara noggrann med att på ett korrekt sätt ange källor. I annat fall riskerar du att bli misstänkt för plagiering. Vad är då plagiering? Plagiering är en form av fusk som innebär att man framställer någon annans arbete som sitt eget. Det sker om du publicerar någon annans arbete i ditt eget namn. Eller om du använder delar av andras arbete utan att ange källan. Du ska ange vem som har gjort arbetet, upphovspersonen och varifrån informationen är hämtad. Andra vanliga ord för källa är referens eller källhänvisning. Det är alltså plagiat om man utan att ange källa kopierar andras texter, allt från fraser, meningar till stycken eller kopierar tabeller, kartor och bilder. Det är också plagiat om du skriver om någon annans text med egna ord utan att ange källa. Och om du använder någon annans data, metoder, teorier utan att referera till källan är det också plagiat. Och likaså om du använder data från dina egna tidigare arbeten utan att referera till dem. Det är något som kallas för självplagiering. Och det är även plagiat, även om man anger källan. Det kan till exempel vara om du återger en text ordagrant utan att markera att det är ett citat. Och det är plagiat trots att man har med källhänvisning om man använder någon annans text och bara byter ut några enstaka ord mot synonymer. Och om du direkt översätter en text från ett språk till ett annat utan att ange att det är ett citat som översatts så räknas det också som plagiat. Varför är det viktigt att undvika plagiering? Jo, det finns flera bra anledningar till det. Dels handlar det om akademisk hederlighet. Man ska ge erkännande åt den som har skrivit arbetet. Och dels ska du visa att du kan använda information på ett kritiskt och vetenskapligt sätt. Att du behärskar det akademiska skrivandet. Om plagiering och fusk sker medvetet och i syfte att vilseleda kan det resultera i en varning eller avstängning från studierna en viss tid. SLU har en policy och handlingsplan mot fusk och plagiering inom utbildning. Och på SLU används ett plagiatspårningssystem som heter Urkund. Alla självständiga arbeten ska gå igenom Urkund och jämförs då med ett stort antal källor, både från internet, förlag och tidigare studentmaterial, för att upptäcka möjliga plagiat. Det finns andra typer av fusk som såklart inte heller är tillåtet. Det kan vara att titta på fakta eller att ändra forskningsresultat. Viktigast av allt, hur gör du för att undvika plagiat? Det grundläggande det är att alltid ange referenser till det material du använder och att du gör det på ett korrekt sätt. Det ska vara tydligt för läsaren när du använder andras resultat eller idéer och när dina egna analyser och slutsatser. Det betyder till exempel att om du sammanfattar något du läst i en artikel och omformulerar det med egna ord så måste du ha med en referens till den artikeln. Och om du vill återge något ordagrant från originaltexten, det vill säga om du citerar, så måste du förutom att ange källan också markera att det är ett citat. Och om du använder text från dina egna tidigare arbeten så ska du referera till dig själv. Ett tips är att redan från början i skrivprocessen vara noga med att direkt markera det du hämtar från andra källor och var du hämtat det. För det är svårt att hitta tillbaka till informationen sen i efterhand. Hur du skriver referenser, det berättar vi om i en annan film.